Många motionärer tränar en runda som de har och springer ungefär samma runda för jämna. Och där skulle jag vilja att man hade mer variation. Säg att man har 3 pass i veckan man kör. Att man på ena kör lite kortare, ett pass lite längre och så ett mittenpass där man kör intervaller där man varierar farterna. 3 intervallpass som skiljer sig ganska mycket åt. Ett kortare intervallpass. Vi kör 1 minut snabbt, vila 1 minut, 30 sekunder snabbt, vila 1 minut, 30 sekunder snabbt igen. Vila 1 minut och sen börjar vi om igen. 1 minut, 30. 4-5 sådana. Tänk på hållningen även när du är trött. Det är lätt att man tappar och börjar att sjunka ihop. Fram i höften och så håller du bra hållning. Det ska gå lite snabbare 30 sekunder jämfört med 1 minuten. Och totalt sett ansträngningsnivån. Man tänker sig 1-10, där 10 är max och 1 är lättast. 9 ungefär. Och syftet är att just fart, det är fartpass. Att vänja kroppen springa fortare. Och även rent tekniskt så det är lättare att ligga på, på främre fotbladet när det går fort. Och rent tekniskt blir det också bra teknikpass. Och där tänker jag att vi kan köra 10 minuter, 8 minuter, 6 minuter. En liten steg. Vilan däremellan 2 minuter. Så efter 10 vilar vi 2, efter 8 vilar vi 2. Och sen sista 6:an. Och även där ska det gå fortare. 8:an ska vara snabbare än 10:an. 6 minuterna ska vara snabbare än 8 minuten. Ju kortare det blir, desto snabbare. Och syftet med det är uthållighet. Man jobbar ganska länge. Och ansträngningsnivån rent fartmässigt är lite lägre jämfört med exempelvis de snabba intervallerna. Jag kan tänka mig 1-10 ansträngningar att man ligger på ungefär börjar på 7 och så kommer upp på 8 slutet. Ett tredje förslag är att springa backintervaller. Och ett pass kan se ut så här att man hittar en backe, inte för mycket lutning. Och sen 45 sekunder ungefär, det gör inget om det är upp mot 1 minut heller. Och så springer man fort med en kontrollerat upp. Så vilar man på vägen ner. Antingen joggar väldigt lugnt ner eller promenerar ner. Och så springer man upp igen. 8-10 gånger. Och det som är bra med backintervall är att dels får du uthålligheten för att backen så blir det automatiskt det blir väldigt mycket förlås. Och sen får man också löpstyrka. Det är väldigt styrka till benen. Så nu i backpasset är 2 saker som är bra att tänka på. Det ena är att korta ner stegen för att få bättre frekvens. Och det andra att få med armarna, jobba extra mycket med armarna, hjälpa till med armarna. Yes! Hur mycket intervall man ska köra beror lite på vilka ambitioner man har, hur mycket man tränar. Men säg att man tränar 3 gånger i veckan, då tycker jag 1 gång i veckan kan man köra intervaller. Men kör man 6-7 gånger i veckan, då kan man ha 2 intervallpass i veckan. Vilket träningspass är jobbigast? Och alltså, är man ovan så tror jag backpasset skulle ta hårt. Det behöver inte gå så fort i backen för att det ska ge väldigt bra uthållighet och styrka. Så det är lite skonsammare. Det kan gå långsammare men det blir ändå väldigt bra träning.